Draman, en panskandinavisk krimi-odyssé. Vänta, men om vi ska knyta de här strips upp av ditt bältespänne? Du ska inte tafsa på mig. Jag försöker för helvete att rädda oss. Nej, du utnyttjar en arbetsmässig situation till att tafsa på mig utan mitt samtycke. Okej. Okay. Kan du ge ditt samtycke till att jag må gnida mina händer och därmed de här strips upp av den del av din beklädning som är ditt bältespänn? Okej. Okay. Bara du inte märker någonting med mina händer. Jag ska försöka lägga. Kan du vända dina tummar utåt på något sätt så du inte får tag i mitt kött? Ja. Och på så sätt undgår kontakt med huden. Ja! Jag prövar! Okej, låt oss få demonterat din pump. Den sorta är förbunden till batteriet som utlöser nöddetonatorn. Det må vara rimligt. Så klipper det röda. Baserat på vad? En känsla jag har. Nej, men det måste vara bundet upp på ett eller annat faktuellt. Vet du precis vad du gör? Nej, för jag är inte bombekonstruktör. Men jag försöker på att ta en beslutning ut från ett fælles erfaringsgrundlag. Du mansplainer. Jag prövar på att ta den riktiga beslutningen. Mm, du ska klippa den röda. Och så den svarta. Nej, för din sorte det är alltså den eneste jag kan se är förbunden till batteriet och nöddetonatorn, så det må vara rätt säkert. Du ska klippa den svarta sladden. Vi har inte tid till att debattera det här mer. Det är under ett minut till att det hela springer i luften. Du stressar mig helt enormt med detta extremt resultatorienterade arbetsklimatet. Jag fasthåller att du klipper den svarta sladden. Fint, så gör vi det. Det lykkes. Det må være, fordi vi allerede havde klippet den røde. Godt gættet. Det var ikke en gissning. Jeg skrev en afhandling om sprængladdningen med tidsstyrda utløsningsmekanismer. Jeg kopplat til mine terrorstudier på Lunds universitet. Ja, detta er en helt klassisk tidsinställd bomb som de såg ut i Afghanistan 2003. Ja, det visste du. Och du sa inte en skit. Nej, för jag kände inte att jag som kvinna kunde genomtränga det giftiga maskulina rummet och det brödraskap av hanapor som trivdes så i arbetssituationen. Vad talar du om? Det är kun mig. Ja, om du inte hade dominerat gruppen med ditt alfabetenade skulle jag berätta för dig att du fortfarande måste klippa den blåa sladden.